go. Sure. Last round nu guys. Vinn den här. Ja, Jag kommer gå på Ta över. anpassa. ja vi tar. Var redo att rota direkt sen. En Joey och någon fightar banan. Jag vet. Nice. Jag är inte dit. De borde backas. De har lagt den där smoken. Jag springer appa. Jag appa långt framme. Jag spelar mot CT, jag kommer En bara appa flasha igenom dog. själv. Akta, Ja. en till här. Håll mig. Nice! Backa bara. Banan. En banan. Jag står och lyssnar ljud nu. Lyssnar ljud. En Ja. ner Så mitt. båda alltså. Kör en ljud. Var beredd En med ner smoke. mitt. Smyg på alltså, jag kan lägga fan flash åt dig. Gör det. Nej, du borde lägga en. Nej. Han Men är lägg alltså. Åh jävlar du. Sista var ner mitt. Det där var inte smyg. Han är mid! Nice, av i Nice. mid, Din mid. böt. Ja, det är sista. Vi tar några runder i slutet i alla fall. Det är dope.